Nu ska jag visa er hur man tränar. Okej. Många klagar på att jag inte har några muskler. Jag kör 2 på varje. Sen så tar jag nästa. Man måste träna lika mycket på båda, annars blir det fel. Och sen så gör jag sit-ups så här. Tre. Och sen så som du kör det här träningspasset 5 dagar i veckan i en månad, så jävla muskler på sen kommer det se ut så här.